Sur mon avis, quand tu as un télévision, c'est ta vie, mais tu vois, tu peux rien bloquer. Tror ju har jag glömt samma sak. Nu ska jag inte göra det i år, även om det kommer på fel tillfälle. Mitt i kyrkan där så står det en julgryta. Ni vet säkert vad den står för. Det är alltså den julinsamling som Frälsningsarmén gör under december månad varje år. Till förmån för dem som har det lite besvärligare än oss med att få det att gå ihop och få mat och så. Ni får gärna lägga ett bidrag i den. Det är inte en slump att den står här. Musikkåren är väldigt mycket ut under december månader och spelar och sångare som sjunger för att förmedla kontakt och att skapa möjlighet för att ge ett mindre bidrag till de som behöver lite hjälp ekonomiskt. Inte ett enda öre går till något annat än just det enda året, så ni kan vara trygga i det. Det avslutande numret här. Det är återigen en ny stil för oss med brassband. Vi har spelat lite storbandsduk med och vi har haft folkmusik arrangerade för brassband. Men vi kommer fram till polsk mazurka. Och jag kan erkänna att jag som dirigent var jättesvårt med det, för det är ologiskt för mig att dirigera. Så ibland kommer jag bort med, men de skjuter sig själva då. Och det här är en julsång från 1600-talet och har polsk ursprung. Det heliga barnet, eller infantilen som det heter. Det är ett ifonium-solo arrangerat av en kanadensare som heter Robert Redhead. Och som sagt, musikstilen är mazurka. Och nu blir det vår solist Janne Tester som tillsammans med musikkåren ska försöka avsluta hela programmet med eller utan mig. Oh.